Varför undviker många män att prata om det som är svårt? Det finns många skäl till det. Man kan vara rädd för att uppfattas som svag när man visar sårbarhet. Istället ska man vara stark och handlingskraftig för att passa in i den traditionella mansrollen. Ibland har vi många vänner, men få som vi verkligen kan prata med om det som är svårt. Så då säger vi ingenting alls istället. Men att prata om det som är svårt kan vara ett stort stöd för den som har dåligt. Det kan till och med rädda liv. Har du någon i din närhet som du är orolig för och skulle vilja prata med? Här kommer några tips. Befria dig själv ifrån tanken om att det är upp till dig att komma med en lösning som ska fixa personen. Påminn dig själv om varför du vill fråga hur personen mår. Förmodligen är det för att du bryr dig och du vill visa din omtanke. Tänk på hur du ställer frågan. Hur är läget tas troligtvis emot på ett helt annat sätt än jag undrar hur du mår. På sista tiden så märker jag att du har dragit undan och jag är orolig för dig. Alla som mår dåligt behöver någon att prata med. Så även om det känns jobbigt, våga fråga hur det är. På riktigt. Tack för att du tittade.